Back to DTV! Nej, jag driver bara. Välkommen tillbaka till DTV i alla fall. För er som är nya som aldrig har sett det här förut, så glöm inte kommentera, likea och habibi, prenumerera, subscriba. Det är balash, det kostar ingenting. Nej, men jag driver bara. Nej, men följ med på resan i alla fall. Det kommer vara roligt. Det kommer vara många klipp som kommer ut och sen blandat lite av varje. Som är gott och blandat på sig i alla fall. För dagens läge, allting är bara hårs, dött överallt. Så ja, jag är hemma och chillar bara. Jag kommer göra ett klipp, ett litet miniklipp. Där jag tvättar mina skor i alla fall. Och så visar jag vad jag använder då. Och jag använder så mycket som... bara crepes. Här har du den. Och så har du den. Vanish. För vita skor då. Och ja, det är det som det kommer handla om idag. Det kommer vara ett litet snabbt klipp här. Så alltså, det är bara att följa med liksom. Let's go, brukar vi säga. Nej, men följ med. Ja, nu är vi här i alla fall. Så det här är kittet då. De här sakerna här. Och sist men inte minst det här. Det här som är livsenergi, du vet. Det är det här som gör så att man orkar med saker och ting. Kittet här, vanish. Och sen... Cure. Där var kameran, där. Så. Och så här har vi skorna då. Ettan, tvåan, trean, fyran där. Fyra stycken som ska rensas här. Som alla vet, eller alla som känner mig och de som inte vet, så vet ni nu. Jag älskar NMDs. Shit, alltså det här är ju, för mig skor är som bilar, alltså det är som bilar för fötter, du vet. Man måste designa sina fötter helt enkelt. Vinklar här, det ändras lite, men det här är baby on baby i alla fall. Eller så som jag brukar när jag kör tvätta, när jag kör tvätten då använder jag den här svampen då. Innan man börjar så skål med ljummet vatten, du vet, ljummet varmt vatten. Alltså, nu är det inte så att alla fattar ju själva 1+1 är lika med 2. Det är inte så att man tvättar med kallt vatten. Eller man kan ju säkert göra det och sen finns det någon extrem resultat där också. Men vad jag kör, hur jag gör. Det är hur jag gör. Men jag använder det i alla fall. Sen använder man den här då. Den här kreppen som jag pratade om. Du doppar den i vattnet. Ja, så att den blir fuktig. Doppar du. Ja, du doppar i alla fall. Och så kommer det skum ut i alla fall. Och så blir det så här då. Så. Precis, och det är bara köra av alla skorna, okej? Handlar om den. Sprayen. Ja, exakt. Så allting är klart när ni såg innan som tidigare. Jag visade ju all, ni såg alltihopa där skorna. Spraya. Sådär. Och så sprayar jag på de här då. Och så gör jag likadant med alla skor. Jag sprayar tatatatatat. Bockar av 1, 2, 3, 4. Och ja, så låter de bara torka. Nej, men... Så här ser dojerna ut då nu. De är tvättade i alla fall. Så här är de här vita. Då har vi de här då. Så här ser det ut. New diamond shoes for your feet. Nej, men det blir perfekt där i alla fall. Så ja, låter man bara torka och så blir det en... ett slutresultat då.
Men ja, jag får väl tacka mina vänner här för det här avsnittet då. Jag avrundar det här då, så får vi ses nästa gång. Tills vidare så får vi höras. Puss och kram allihopa och ta hand om varandra. Ciao!